God morgon, YouTube. Jag står här och stirrar på mig själv och försöker vakna fysiskt och psykiskt, mentalt. Ja, alla de grejerna. Med kaffe i handen och träningskläderna på. För att nu ska jag sticka iväg för att träna lite boxning. Jag har inte tränat på för många dagar och jag känner hur hela min kropp måste få lite endorfiner i sig. För jag är så trött. Nu fattar grejen. Vi ska åka och träna. Vi ska vlogga. Det här kommer bli bra. Vi kommer göra massa roliga grejer idag. Och jag har ju som vanligt talsvårigheter på morgonen. Så jag slutar här. Vi ses sen. Nu kör vi. Vi åker på semester på söndag. Det är lite overkligt. Ja. Ska du surfa den en gång? Ja. Om du lär mig. Det var ett pass som heter duka. Det här kommer att ge ett väldigt verk, kan jag säga. Man vet att man käkar en tråkig jävla frukost om det blir finkrisp och Philadelphia. Jag hade ju ätit riskakor med Philadelphiaost. Men jag har inte det, så det får bli finkrisp. Nu har jag duschat och sen så ska jag slänga in mig frukost här. Jag är helt skakig fortfarande efter träningen. It was intense, I'm gonna tell you guys. It was really, really tough today. Min målbild när det är som jobbigast, det som får mig att fortsätta, är att jag ska surfa om exakt 3 dagar. Och det, mina vänner, är fan så mycket jobbigare. Men också extremt kul. Jag tycker Alexandras pass på, hon har ju Night Fight då. Hon hör så bra musik och hon gör de bästa kombinationerna. Det är boxning, men det är också burpees, det är liksom upphopp, det är alla möjliga olika övningar som verkligen får med hela kroppen. Träningsverken kommer vara överallt. Idag är en ganska fullspäckad dag. Jag väntar på att Luca ska komma hit så han kan hjälpa mig att styra ihop mitt liv. Sen ska jag åka och fixa mina naglar hos Aida. It's about time. Så ser de ut. Och efter det ska vi göra någonting som jag fruktar. Alltså jag är så nervös för det jag ska göra. Och det är nämligen så att jag ska vaxa mig idag. Och det är inte bara det att jag ska vaxa mig, jag ska vaxa. Ja. Alltså, och jag har gjort det här. Jag har gjort det här en gång innan. Och det enda jag minns från det, det var massa år sedan nu. Men det jag minns från det var att jag tänkte, det är inte värt det. Det är inte värt den här smärtan. Men jag kan inte göra det här igen. Jag kommer aldrig kunna göra det här igen. Så jag har gjort det igen förrän nu. Men nu kände jag så här inför surfresan nu, så man liksom ligger mot den här brädan som är liksom skapar friktion mot så här innerlår och ytterlår och alla möjliga underarmar inklusive bikinilinjen. För man ligger liksom med fiffi mot brädan och så. Och jag vill inte ha några röda prickar, jag vill inte ha strul. Och det är bara att göra. Men tydligen har jag hört att så här sockervaxning ska vara mer skosamt, det ska inte göra lika ont för att det bara tar tag i håren och inte liksom själva huden. Nu ska jag äta det här, jag ska jobba lite, sen åker vi och fixar mina naglar. Innan jag springer iväg och fixar mina naglar så vill jag presentera Glossybox som ni redan vid det här laget hoppas jag har koll på. Jag har jobbat med dem innan och den här videon är i samarbete med Glossybox. Och Glossybox är en prenumerationstjänst som du signar upp dig på. Och då får du hem en box varje månad fylld med massa bra produkter. Och det är alltid typ minst 5 i den här boxen. Jag älskar verkligen Glossybox och hela så här konceptet av att få hem produkter som du kanske inte hade testat annars. Och ja, men det blir lite som julafton varje månad. Och denna månadens box är inga mindre än The Girl Box. Och den är till för att underlätta för alla oss kvinnor. Alla starka kvinnor här ute som inte har tid för massa tjafs som nagellack som aldrig torkar eller glans i panna eller
ja men vad som helst. Månadens box är fylld med massa produkter som underlättar för vår vardag. Och i det här samarbetet så har jag självklart en rabattkod till er. Det är Alice Mars som ger er 20% rabatt om ni prenumererar den här månaden. Och då kanske ni undrar, men Alice, hur ser den här boxen ut? Da-da-da-da-da. Det är en rosa box. Jag tar ut mina favoriter. Girls rule the world. Våga vara dig själv och våga ta plats like a girl boss. Du får ett lyxigt och praktiskt beauty kit som förenklar din vardag och ser till att din makeup är on point. Stay bossy. Nice. Okej, första produkten jag tänker visa från månadens glossbox, the girl box, är ingen mindre än The Body Shop Body Butter, Bossy Butter. Jag vet att min pojkvän är besatt av den här. Jag vet att hela hans familj överkonsumerar den här typ. Alltså de har sålt in den här så hårt till mig och jag behöver verkligen den. Alltså jag har sagt det miljoner gånger, men jag är så torr på vinterhalvåret. Så det här kommer komma i månadens glossy box. Nästa produkt jag tänker visa er är Ice Drops. Det är quick dry drops som gör att nagellacket torkar så mycket fortare. Och jag kan inte förstå att man levt ett liv utan det här. Nu går jag och fixar mina naglar. Men jag menar, när man sitter hemma, om jag målar mina tånaglar, så sitter man där och så kan man inte göra ett skit på hur lång tid som helst. Och så tror man att det är färdigt, så är det inte det, och så pajar man allting. Den här hjälper mig och dig och alla som målar naglarna ibland och hatar att vänta utsidan. Den kommer i månadens glossy box. Nästa produkt är en translucent powder från Luna by Luna. Ser ut så här. Jag vet inte om ni har koll på hur man använder en translucent powder, men det mattar liksom till sminket. Så om du har mycket krämprodukt, alltså om du har liksom foundation som är flytande, så fäster du det med translucent powder. Du, om du kanske har ganska oljig hy och vill ha matta ner det under dagen, då är den här klockren. Så bara pätter lite, så blir det inte lika glansigt. Så det kommer komma i månadens glossy box. Och sen så i min box så har jag också en läpppenna som är typ vinröd. Och sen så har jag cleansing wipes från Neutrogena. Och de här två sista produkterna, de sista två produkterna varierar i allas boxar. Så att jag fick de två. Så det är månadens box. Glossy box kostar endast 159 kronor i månaden. Och värdet är alltid över det. Så att ni får väldigt mycket för pengarna. Glöm inte att använda min rabattkod när ni blir prenumeranter hos Glossybox. Den gäller hela månaden, men endast denna månaden. Alice Mars. Simple as that. Jag vet att Glossybox är sjukt populärt, så ni får vara snabba på att verkligen prenumerera i tid. Kom in! Det här passar perfekt, jag ska ge honom en liten present. Hola! Hola! Mi amore! Hola, hur mår du? Jag mår bra, jag har en present till dig. Va? Ja. Vad har du till mig? Jag har en liten present. Okej. Hej älskling. Come sit. Jag vloggar. As you see. Och jag har klippt mig. As you see. Du kan så klippt sig. Men det är verkligen en helt... det ska vi verkligen prata om. Men, ja, du ser vad jag har. Glossybox har även säsongens nylanserade Manbox. Som jag tänker att... den kan du få mig. Tack. Kommer inte Filip bli arg då, tänker jag. Nej, men han får så mycket annat. Han får massa pussar och kärlek. Det var fin också. Eller hur? Och The Man Box som är en perfekt present till Lukas, pojkvän, pappa. Morfar. Morfar. Det kostar 169 kronor i månaden. Det är massa bra. Här är så här moisturizing lotion. Nice. Kan jag sitta och pilla med här nu? Ja. Ska inte du fixa naglarna snart? Jo. Ska vi dra? Ja. Glossybox, världens bästa tjänst. Missa inte den här chansen. Alice Mars, 20% månaden ut. It's worth the money. Hello, gorgeous. Nu är jag på Bare Naked och things are going down. Kom in i bild. Det är inte Felicia som ska göra det. Nej gud, där går gränsen. Ja verkligen. Jag börjar bli riktigt nervös. Du sa att du gjorde det för 2 veckor sedan. Du behöver inte vara nervös. Nej. Jag är nervös på att någon ska se vad jag har där nere.
Nej gud, alltså det här är världens bästa. Du kan inte skumma. Det är inte han som ska göra det. Det är det minsta problemet. Nej alltså, det, du har bara en. Det krävs fem personer. Det är två som gör det. Okej, okay, oh my god. Mm. Oh my god. Jag tänker att jag ska filma min reaktion. Alltså, jag kan inte filma. Sorry. Nej men förlåt. Du missade lite där. Nej men gud. Nej men gud. It's happening. Jag är så nervös. Man kan inte vara så här nervös. Det är en enkel vaxning. Jag klarar det här. Jag får inte skrika. Men alltså det var inte så farligt hörni. Jag överdrev. Det hände just nu. That's all for me. Nu är vi på Johan och Nyström och jag har beställt dagens soppa som var linssoppa med kos. Nej, ja, det är sist också. Kokos, inte couscous, kokos. Och det här brödet är det sjukaste. Men alltså det är så gott. Det är bara frön. Mm. Jag har inte hunnit äta lunch än så jag är så jäkla hungrig. Men vaccinen gick jättebra. Jag vet att vi står och hets äter. Emilio är här. Hej! Lukas är här. Förlåt, Armando är här. Nej, vi börjar inte med det här. Hedmark är här. Är en av dem. Så nu ska vi sitta här och jobba lite. Och sen blir det till att podda för oss. Hej, mami. Hej. Så gravid. Så gravid. Hej papi. Hola där. Okej gänget, Lukas är i studion. Det ska se ut som att jag har gått och blivit artist nu. Jaha, är det DJ så Daniela? Ja. Men det är så roligt för att du har ju så här dissat både mig och Lukas för våra val av klädplagg. Och sen så kan man se jag det bara, har du dissat mina snygg? Och sen så kommer en kille som klär sig exakt likadant. Och då jävlar, tycker du det är nice. Nu är vi i Biancas hiss. Vad tycker ni om poddavsnittet? Ja, det blir nog bra. Det gick jättebra. Vi får, ni får se nu på tisdag då nästa poddavsnitt kommer ut. Vänta. Nu måste vi svira om. För vad är det vi ska göra? Breaking news. Breaking news. Jag och Bianca ska gästa Breaking News. Det här är sånt om jag har en stylist. Ja, oh, stimat och klart, Lukas. Fan! Hur går det för dig då? Alltså, det går bra. Jag är lite stressad nu. Nu blir jag stressad. Taxin kommer om exakt 5 minuter. Och jag har inte bytt om. Men nu har jag sminkat färdigt med i alla fall. Grejen är att du får smink på plats. Men jag, varken jag eller Bianca litar på folk. Ni är kräsna med andra ord. Det här är lika mycket mina älsklingar som dina älsklingar. Nu blir det det. Jag tror det. Jag uppskattar er. Ni ska gästa ett... Gud vad blek jag är. Alltså inte både Bianca och Lukas har spraytannat sig. Mm. Back to things. Som jag brukar säga. Ni ska vara med i Breaking News. Mm. På kanal 5. Kul ju. Mm. Vi ska prata om showcasten i tanken. Så om ni känner att ni inte vet enough. Tune in. Och kika. Jag har någon slags bash. Något bärst sätt med ett skärp, en crop top som jag tänker att jag stänger den här jackan. Och så mina Balenciaga sneakers. Varför sa du ingenting? Jag har inte varit med. Men skoja, ni vet inte. Jag har inte varit med. Nu, eller det är så här. Jag kom. Men vi måste få veta vad jag ska börja knyta. Jag har inget att göra, jag hänger på då. Jo, det är bra. Ja, men du går rakt på det. Ja, vi inte... Ja, det tycker jag.
Linus ikväll och kvällen till ära så ska vi hitta en dejt till dig, Bianca. Yeah! Jättekul. Ja. Och du är taggad på att vara wingman då, Alice? Det är ingenting jag inte gjort innan. Nej, men då sa 22:00. And we're out! Kanon! Då har vi gjort en muff, en puff, en... Vad heter det? Puff. Heter det puff? Det vi gjorde precis. Puff. Det var tufft. Puff. Är det en puff? Fel person. En puff. En muff. Jag tyckte det var jättetufft. How did I do? You did great! Det roligaste av allt är nästan om man vinkar kameran från er mot mig, så ser man jag med två vloggkameror och en telefon såhär. That's my girl. Nej, om de hade gjort det. Aha, oh my god. Proud mom liksom. Lukas var riktig mean girls mom. Men det var så det var jättekul, jag var inte alls nervös när jag väl kom ut på scen. Faktiskt bra övning för mig inför showmastern. Så att du är på ditt allra bästa dejt när du får träffa. Nu ska jag ta mitt pick och pack och åka hem. Okej, hörni, jag är hemma. Jag är helt slut, klockan är 11:30. Så jag tänker ignorera kaoset här. Tänker avsluta vloggen. Glöm nu inte min rabattkod hos Glossybox. Godnatt.